För Adam Alsing numera. Ja, verkligen. Och så bröderna Rångedal i bakgrunden såg ut som. Ja, det är perfekt. Nu går vi från humor till grav allvar när Polen skickade ett försök till en powerballad. Vackra Lidia Kopania är storstjärna i Polen. Ett land som ofta tävlat med skickliga sångerskor. Editha Gorniak, Kasia Kowalska, Anna Maria Jopek. Alla med stora, häftiga röster. Ja, till och med jag minns Editha Gorniak. Det var bra. Det här är kanske inte riktigt lika starkt, även om hon arbetar med samma människor som ligger bakom Christina Aguilera. Faktiskt. Gör hon det? Mm. Ja, men hörni, göm kristallglasen där hemma nu. Melodi nummer 5, I Don't Wanna Leave med Lidia Kopania för Polen. Till Polen.